Good morning, Aliupa. Welcome to the Make a Samling. Det är underbart att se er och jag hoppas att ni där hemma ser mig också. Det är svåra tider. Det är svåra tider och vi är oroliga. Jag är också orolig. Helt klart. Men det är så otroligt viktigt att vi också är tacksamma. Tacksamma för livet. Tacksamma för att vi finns här tillsammans. Vi, ingen av oss som är här är sjuk. Det är någonting att vara tacksam över. Solen skiner där ute. Det är definitivt någonting att vara tacksam för. Det är också så att det gäller att se sig om när man går ut. Tittar man på körsbärsträden nu så börjar de precis blomma. Några japanska körsbärsträd står redan i full blom. Det är mycket påskliljor som blommar. Det är mycket krokus. Det är mycket skilla. Ni som har sett på Facebook såg att jag la upp här i helgen. Det var en liten nyckelpiga på altanen hemma hos mig. Det gäller att se de här små sakerna som man faktiskt kan vara tacksam för. Jag vet inte hur lång tid detta kommer att ta. Det här undantagstillståndet vi befinner oss i. Jag tror inte det är någon som vet detta. Men därför är det så väldigt, väldigt viktigt att vi tillsammans håller glädjen uppe. Vi hjälps åt med det för att det går upp och ner även för mig. Ibland så tänker jag att nu lägger vi ner. Och sen så samtidigt så är det någon annan då som, kom igen Monica, kom igen. Det här är ingenting att deppa för, vi är friska. Och så håller vi på här i gemenskapen, här på skolan. Och det är så också vi försöker förmedla till er. Att vi fortsätter hålla skolan öppen, fast på ett lite annorlunda sätt. Vi kommer att via den här kanalen som ni tittar på nu, kommer vi att fortsätta livestreaming på olika sätt. I eftermiddag klockan 2 har vi till exempel ett yogapass som Katarina kommer hålla i. Och det yogapasset kommer då också vi i personalen att vara med på. Och här vill jag då uppmuntra alla er där hemma att göra det där hemma också. I fredags berättade jag hur viktigt det var att vi rör på oss. Våga vara med på det här yogapasset i eftermiddag. Även om man inte kan, även om det känns avigt, även om man som jag är väldigt, väldigt orörlig, så våga vara med i alla fall. Vi kommer att ha lite olika den typen av lektioner som ni jättegärna kan vara med på och som jag inbjuder igen. Vi hade för några veckor sedan hade vi ett väldigt fint besök på skolan i form av Mikael Wiehe, som jag har haft kontakt med några gånger sedan dess. Han tyckte det var väldigt, väldigt trevligt att komma hit. Det var fantastiskt att få vara här, sa han. Och en av de sångerna han sjöng för 4:orna och 5:orna var just en sång som jag tycker är väldigt viktig att vi alla tar till oss. Och det är den som heter En sång till modet. På samlingen sjöng han en annan sång, men den som nu 4:orna och 5:orna fick höra live, honom sjunga live, det är den vi ska lyssna på nu tillsammans allihopa. Och så avslutar vi den här samlingen sen med den vanliga bönen. Så välkomna allihopa att vara med i de här dagliga samlingarna. Tack för mig. En sång till modet, ring till alla dem
a mighty day. En liten enkel visa med det jag helst vill säga. Så våra den värda läden hon i natten ibland. Gud, kom till oss alla, hjälp oss, välsigna oss, låt ditt ansikte lysa över oss, ge oss fred på jorden och frid i våra hjärtan. Amen. Tack så mycket. Nu undrar jag om det är någon som har några meddelanden som ni vill sprida till alla. Som vanligt, inte något alls idag. Däremot så kan jag berätta att det var 82 stycken som är inne och livestreamar just nu. Så vi är 20 här, så ungefär 100 personer ser på oss just nu. Fantastiskt, vad det är värt en applåd. Gärna vill säga något. Kom fram. Jag har ett viktigt meddelande. Ett litet viktigt meddelande. Nu fikar vi. Precis. Okej, tack så mycket.